Cancelkulturen är också central för en ny utställning på statligt finansierade Center för samtidskonst i Warszawa, Polen. Utställningen säger sig vilja diskutera konstnärlig frihet genom att ställa ut konstnärer som blivit utsatta för just cancelkultur. Två svenska konstnärer finns med, Lars Vilks och Dan Park. Med de är konstnärer som bearbetar tematiker som andra människor inte tycker att de ska bearbeta eller tala om. Vi har Lars Vilks såklart som är förföljd av Al-Qaida. Och så har vi Dan Park med som har suttit i fängelse. Han är en konstnär som är väldigt svår att försvara för att hans sarkasm och humor och vinklingar testar våra gränserna för vår tolerans och sårar våra känslor. 2012 dömdes den svenske gatukonstnären Dan Park för hets mot folkgrupp. Efter att ha tryckt upp affischer föreställande Afrosvenskarnas riksförbunds ordförande som slav i bojor. Dan Parks collage, som nu visas i Warszawa, ställdes 2014 ut på ett galleri i Malmö, där polisen beslagtog flera av verken på grund av hets mot folkgrupp. Men han har en roll i den här kontexten därför att om det lyckas aktivister eller andra att cancellera Dan Park så kan de cancellera vem som helst. Enligt författaren och journalisten Maciej Zaremba går utställningen i linje med det politiska läget i Polen. Sedan 3-4 år tillbaka så har regeringen tagit över en hel rad kulturinstitutioner. Och det ingår egentligen i kulturkriget som regeringen är i färd med. Så att det förvånar inte att en politiskt tillsatt chef sätter igång med den typen av provokation. Utställningen Politisk konst innehåller 100 verk av totalt 28 konstnärer från olika länder och produceras i samarbete med en dansk konsthall och en brittisk konstorganisation. Men viktigast av allt är att när man kommer och ser en sån här utställning som den vi gör, så möter man ju en massa humor. Svart och sarkastisk humor, men framförallt mycket humor. Det är ett försök att höra hatspråk och hets mot folkgrupp rumsrena genom att säga att det här är konst. Och här måste det gälla en mycket vidsträckt yttrandefrihet. Den mentala stress.